Tack för ordet, ordförande. Och jag vill börja med att rikta ett stort tack till de som arrangerar den här resan och till delegationen och framförallt till Marisa Mattias här som har varit helt fantastisk under denna jätteintensiva och hektiska resa. Det har varit ett fullspäckat program från morgon till sena kväll. Men jag kan säga det med några ord. Intressant, intensivt, lärorikt, känslosamt och skrämmande. Alla dessa möten vi har haft med parlamentariker, premiärministrar, olika organisationer som FN, UNHCR, NGO, FAA har varit otroligt viktiga. Jag har så mycket att ta in så att jag tror säkert att det kommer ta ett tag innan man har smält alltihopa. Det var som en av parlamentarikerna sa till mig. Libanon är som en tickande bomb. Eller en annan parlamentariker som sa Libanon är som Libanon har fått cancer. Det är katastrof i Libanon. Som Marisa sa här, 1,5 miljoner flyktingar. Det finns ju inte en möjlighet. Gränsen var nådd för 2 år sedan. Man kan se, man har inte vattenförsörjning, elektricitet. De är i en riktig kris och behöver verkligen hjälp. Och det libanesiska folket gör så gott de kan, men vi måste hjälpa dem. För resurserna räcker inte, vi måste verkligen. Och det är inte bara så, utan det handlar också om att när det kommer en så stor mängd människor på så kort tid så får man problem med integration. Man konkurrerar om jobben som finns och så vidare. Så att det ena problemet leder till det andra. Så det finns många saker. Och som även som Marisa sa här, att bara 1 av 4 syriska barn går i skolan. Utbildning är ju jätteviktigt för barnen. Vi kan ju se ett scenario här. En pojke kanske 13-15 år som inte har haft möjlighet att gå i skolan. Lever i en flyktingförläggning. Som kanske kan bli ett offer för att lockas över till en terrororganisation. Vi måste se hotet i detta också. Så att vi måste jobba med att hjälpa människorna på plats. Utbildning är jätteviktigt. Och vad det gäller Food and Agriculture Organization. Som hjälper människorna i Syrien och bygger upp att man kan göra en egen försörjning och sköta sina gårdar. Där behöver vi också lägga kapacitet och hjälpa dem. Vi behöver ge människorna lite hopp och en framtidstro. Ja, vad ska jag säga mer? Det som var det viktigaste som de flesta tog upp, det var ju inflödet av flyktingar och krisen och rädslan för terrorism. Jag kan säga att det var ganska övergripande, en gemensam nämnare som de flesta vi träffade hade. Och jag vill också säga som Marisa sa här att jag tror det är jätteviktigt att vi försöker få iväg och skicka iväg en grupp till Syrien för att vi verkligen ska förstå hur det ligger till. För det är lätt att sitta i denna kammaren och prata och så vidare när vi inte ens sätter oss in i situationen. Och jag har ingen konkret lösning på hur vi ska lösa problemet. Om jag hade fått bestämma så hade jag önskat fred i Syrien och hela världen för den delen. Men det är ju inte så lätt. Men de viktigaste bitarna vi kan göra just nu som är nödvändiga, det är ju att ge människor hjälp med mat, det som de behöver, hjälpa dem med utbildning och ge mer pengar till fonder som hjälper dem. Och ja, men som sagt, jag vill tacka så hemskt mycket för att jag fick vara med på denna resan. Och den har gett mig väldigt mycket kunskap och jag kommer ta med mig det här på den tiden jag kommer vara i den här delegationen. Tack så mycket.